Matte 1 och uppgiften för antalet besökare per år på en djurpark har man som prognos två modeller. Modell A, Y är lika med 40 000 plus 12 000 X. Modell B, Y är lika med 40 000 gånger 1,2 upphöjt till X. Och X är antalet år efter 2011, och då har vi modellerna som jag har skrivit ner här. Och det är alltid bra att plocka ut ifrån texten, vad får vi veta? Ja, skriva av modellerna och sen vad är de här bokstäverna? X och Y har vi ju i de här. Och vad betyder de där? Jo, X det är ju år efter år 2011. Och Y det är antalet besökare på den här djurparken då. Och i A, vilken modell är exponentiell? Jo, exponentiell, det handlar om procent då kan man tänka sig. Och har du glömt det här med förändringsfaktor, för det behöver vi kunna här, så får du titta på en genomgång på procentavsnittet förändringsfaktor. Men så här ser den i alla fall ut, den har du i din formelsamling också. Y är lika med C gånger A upphöjt till X. Och då gäller det att kunna vad står C och A för. C står alltid för startvärdet, alltså vad det startar med. Och i vårt fall då, om vi tittar på modell B här, så har vi Y lika med 40 000. Så 40 000 är startvärdet. Det är alltså C här. Gånger A. A är en förändringsfaktor. Och du vet att vi alltid utgår ifrån 100%. Och 100% är i decimalform 1,0. Det vill säga 1,2, det är ju 120%. Det vill säga det här ökar hela tiden med 20%. Men vi skriver in förändringsfaktorn som är då 1,2. Det har vi i vår lilla formel från början. Upphöjt till x. Så det här är vår exponentialfunktion. Och sen så i B. Hur många besökare har djurparken år 2011? Ja, 2011. Då så ska vi titta på startvärdet. Och vi har ju den här första modell A. Den är Y lika med KX plus M. Och här har vi också ett startvärde. Det är alltid M-värdet här som är startvärde. Och K är hur mycket det förändras hela tiden. Så om vi ska säga att 2011 är startvärdet. Då är det ju alltså... Eller om 2011 är startåret. Ja, då så har vi ju startvärdet här. Och tittar vi på våra modeller här, ja då har vi vårt startvärde i vår linje här, linjär modell. Y är lika med kx plus m, så är det det som inte har några x. Titta på det, man kan skriva m plus x gånger m plus k gånger x också. Det vill säga börja med startvärdet i den här formen. Så det är det. Den siffran som inte har något x i sig. Och tittar vi på vår här, y är lika med 40 000 plus 12 000 x. Då har vi vårt m-värde här. För här har vi inga x. Det har vi på 12 000 gånger x. Så startvärdet är ju 40 000 besökare i båda våra modeller. Se hur många besökare har djurparken år 2013 enligt den linjära modellen. Ja, den linjära modellen, det har vi ju sagt, det är ju den här y är lika med kx plus m. Och år 2013, vi börjar ju på 2011, det står i uppgiften. Och från 2011 till 2013 så är det två år. Det vill säga, x här är år efter 2011. Det vill säga, x är samma sak som siffran 2. Så x är lika med 2 och då så... Kan vi byta ut vårt x som vi har i vår linjära modell mot siffran 2? Och då gör vi det. 40 000 plus 12 000 gånger 2. Här måste vi tänka på räkneordningen. Har du glömt det får du kolla på en genomgång på räkneordningen. Vi har en addition och vi har en multiplikation. Vilken går först? Jo, det gör multiplikation nu. Vi läser inte bara från vänster till höger i matten, utan här gäller det att titta vad har vi för olika räknesätt och utgå ifrån dem. Här har vi multiplikation som vi tar först, det vill säga 40 000 plus 24 000 eftersom 12 000 gånger 2 är 24 000. Så då har vi y lika med 64 000 besök, för 40 000 plus 24 000 är just 64 000. I det, vilken modell ger störst antal besökare år 2015?
Ja, då måste vi först tänka oss från 2011 till 2015. Hur många år är det? Jo, det är 4, det vill säga x är lika med siffran 4. Så då använder vi de här formlerna vi har fått. X är samma sak som 4 i den linjära modellen. Så y är lika med 40 000 plus 12 000 gånger 4. Och då så är 40 000 plus 48 000 eftersom 12 000 gånger 4 är 48 000. Så här i den linjära modellen får vi 88 000 besök. I den andra exponentiella modellen, då har vi att x är lika med 4 där också. Men då måste vi sätta in att y är lika med 40 000 gånger 1,2 upphöjt till 4. Och på min miniräknare så använder man det där tecknet för att skriva 1,2 upphöjt till, 4. Och så trycker man enter och sen så multiplicerar vi med 40 000. Och då kommer du få 82 944. Vill du skriva på annat sätt så betyder ju det här egentligen 40 000 gånger 1,2 gånger 1,2 gånger 1,2 gånger 1,2. Så den där fyran säger hur många gånger vi ska multiplicera det där. Och då får vi samma sak. Så den linjära modellen, det vill säga A här, denna, kommer att ge störst antal besök. För 88 000 är mer än 82 944. Nu skriver du av den här lösningen i ditt kollegieblock, sen gör du om den om en stund.